på väg till picknick. Ja. I Tanto. Hej Bayern. Tillsammans med kompisar. Och vi går hela tiden i skuggan för det är jättevarmt idag. Ja. Jättevarmt. Cornillvarmt. Cornillvarmt. Eller Frankrikevarmt kanske. Ja, Karin, vad gör du här nu? Picknick. Picknick med dina vänner som sitter här. Kina, Anders. Hej, hej. Och de har just bjudit dig på lite pizza. Mm, vad mysigt vi har. Och själv har du egna pizzabullar med dig. Mm. Och sen så finns det lite såna här skinka och grejer. Och vi sitter förstås i skuggan. För där borta är det jättevarmt. Mm.